idag ska jag prata om. Jag tycker liksom att alltså idag ska jag prata om ICA. Alltså ICA liksom. Alltså liksom det är ju liksom bra liksom. Det är vi nu. Men alltså ICA, jag tycker inte riktigt om det. Ja. Eller Hällefors. ICA liksom. När jag skulle betala min gurka, då sa de, är det här din gurka? Och jag fattar liksom ingenting liksom. Så alltså jag sprang ut därifrån, du vet. Så nu har jag stämt dem. Jag kommer gå på domstol, men det var bara det jag ville säga. Så prenumerera och hette inte Ivar eller Fanti. Ja, hej då.